Skapa lite mer, kanske lite mer påhittiga sitt spel, och det syns ju tydligt att Örebro spelar med ett större självförtroende, som här när Kalle Holmberg igenom och går runt och skjuter 1-0 för Örebro. Riktigt vackert mål av Örebro som gör 1-0 på det sättet förbi Emil Hedvall, och det är Örebro som leder med 1-0. Ett väldigt, väldigt vackert mål var det. Gustafsson med bra fart här nu, kan lägga ut bollen mot Martin Broberg. Broberg utmanar och lyfter in bollen. Astrid Ajdarevic finns där och den tar i ribban faktiskt, den bollen. Jonas Lantto, bra boll ifrån Lantto ut mot Florén. Florén lägger in där mot Oremo. Johan Oremo till Lantto som skjuter i mål! Oj, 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 vilket vackert avslut av den är Jonas Lantto som kvitterar i den 51:a minuten. Och det är ett riktigt, riktigt vackert mål av Lantto. Och ingen som helst möjlighet för Jakob Rinne i Örebro-målet att stoppa den projektilen han skickar iväg. 3 mål den här säsongen. Nordin Gencic ut mot Ajdarevic som kan lyfta in den här bollen också. Det är riktigt bra och hack kommer 2-1. Kalle Holmberg och Asid Ajdarevic gör mål. Se till att det blir mål igen för Örebro. Ett riktigt vackert inspel. Och vilket härligt mål av Örebro när Kalle Holmberg styr den bollen utom räckhåll för Emil Hedvall. Och det är 2-1 för Örebro. Det tog inte många minuter för Örebro att återta ledningen. Kontringsläget. Jo, Jem slarvar bort den möjligheten lite. Det kommer ett läge ändå. För här kommer Bertilsson. Och har med sig Jonas Lantto som har gjort mål redan. Här kommer Lantto. Vad kan han göra? Snettar tillbaka. Bertilsson skjuter och bra räddning. Och Oremo i mål! Kommer Lantto ut mot Kwame Bonso. Oremo provar med skott som Rinne tippar till en hörna. Och då är det inkast för Örebro, då kommer den här matchen att sluta 2-2. Och som sagt, Örebro segersvik bryts, men de har ändå 8 raka matcher utan förlust. Och skönt för Gävle naturligtvis att få med sig en poäng. Jag tycker att Örebro var det bättre laget i den första halvleken. Men Gävle ryckte upp sig och skapade betydligt mer nu i den andra halvleken. Och fick också 2 mål med sig. Kalle Holmberg gjorde båda målen för Örebro i den här matchen. Lantto gjorde 1 mål och Oremo så småningom också poängräddare som så många gånger förr för detta Gävle.